Vet du vad en stap är? Vet du vad en man har? Ja, vad har han? Vad har han? Säg! Säg! Vad heter det? Vad heter det? Ja men kom igen! Hur länge har du bott i Sverige? Vad heter det? Ursäkta, jag kan inte stanna här. Det gör du! Du sitter ner här! Du sitter ner här! Jag kan inte göra det. Du kan inte! Du spy! Varsågod! Men du får torka upp dig själv. Du stanna. Du har ingenstans att gå. Du är fast. Jag kan inte. Jag rädslar. Vad är det? Jag är fred. Är du rädd? Ja. Men vad är det? Vad gör man om man är rädd? Vad är det? Ja, men kom igen, gråt. Vad gör man om man är rädd? Vad gör man då? Vad gör man? Vad gör man? Vad gör man?